Hur skriver man ett CV utan erfarenhet? Det ska jag prata om idag. Jag har tidigare arbetat flera år inom rekrytering, främst inom IT-branschen. Detta är version 2 av min tidigare populära video om samma ämne. Nu har jag även ändrat efter några av kommentarerna. På Coach Greens kanal har vi ämnen som livsfrågor, psykologi, arbetsmarknad och motivation. Har du svårt att börja med ditt CV? Du kanske nyligen har tagit studenten och aldrig skrivit ett CV. Jag ger dig tips på hur du skriver ett CV utan erfarenhet. Du kan även skriva med hjälp av ChatGPT. Se min andra video. Innan vi börjar med guiden för CV:t är det bra om du funderar över dina tidigare erfarenheter. Till exempel praktik, projektarbeten eller sidohobbys. Om du inte har någon erfarenhet alls, oavsett anledning, så gäller det att vara kreativ. Fokusera på att skriva en säljande och tilltalande profil. Motivera ditt intresse för tjänsten och lyft fram dina personliga egenskaper. Format är ett ämne som diskuteras flitigt i branschen. Ska man använda Word, PDF eller något annat? Vissa ATS-system har svårt att tolka PDF och generellt har dessa system svårt att tolka tabeller, figurer med mera. Om du vill vara på den säkra sidan, använd Word eller konvertera till Word. Längd på CV är också ett ämne som diskuteras mycket i branschen. Vissa säger max 1 A4 för att läsaren eller rekryteraren inte ska tappa intresse. Jag säger däremot, skriv så långt du vill så länge all information är relevant för tjänsten du ansöker till. Sista punkten är intressant då personligt brev har blivit mindre och mindre vanligt. Och dessutom har det låg validitet i forskning. Det vill säga, det som står i ett personligt brev säger väldigt lite om hur du kommer prestera i en framtida roll på ett företag. Många använder istället screeningsfrågor. Mitt tips är att utgå från vad som står i annonsen. Önskas personligt brev så kan du ha det i samma dokument. Andra företag vill ha det separat. Som jag nämnde använder vissa arbetsgivare så kallade screeningsfrågor istället för personligt brev. På svenska heter det urvalsfrågor och arbetsgivaren använder svaren för att göra ett första urval tillsammans med ditt CV. Här är exempel på hur det kan se ut. Exempel-CV:t är skrivet i Google Docs och det är gratis om du har ett Google-konto. Vi kommer gå igenom varje sektion var för sig. En viktig del är kontaktuppgifter. Detta för att rekryteraren ska kunna kontakta dig om du matchar deras tjänst. Kontaktuppgifter står som standard längst upp till vänster i ett CV. LinkedIn kan man ha om man vill. Det är ett forum där du kan ha ett publikt CV, dela information om arbeten. Du kan även hitta annonser, information om företag och bygga ditt professionella nätverk där. Det är även viktigt att ha en seriös e-mail, till exempel för- och efternamn eller initialer. Det är inte att rekommendera att ha en e-mail med smeknamn eller liknande. Detta är ett ämne som är intressant och diskuterbart. Generellt är det inte bra att ha med ålder i CV:t just för att undvika att bli diskriminerad. Inom vissa branscher måste man vara över 18 år och då behöver du skriva din ålder såklart. Det är även viktigt att följa informationen i annonsen. Står det att ålder ska vara med, skriv då din ålder. Profil eller sammanfattning som det också kallas används för att ge en kort beskrivning av din bakgrund, din motivation till tjänsten och varför den passar dig samt hur du är som person. Jag har en annan video som specifikt går in i detalj på profildelen. Det många har svårt med är att beskriva sig själva och att sälja in sig själva. För ytterligare tips kolla in min andra video. Här beskriver du allt du har arbetat med, praktik, sommarjobb eller fårdagarsjobb. Det är mycket bättre att skriva något här än att ha det tomt. Samtidigt, om du aldrig arbetat, haft praktik eller liknande, är det okej att ha det tomt. Lägg då mer fokus på din profil istället. Om möjligt, skriv minst 1, gärna 2 eller fler tidigare arbeten som du har haft. Skriv omfattning, heltid, deltid eller extra, samt dina arbetsuppgifter. Under utbildning beskriver du din gymnasieutbildning samt andra kortare utbildningar, till exempel från sommarjobb eller liknande. Skriv vilket program du har gått, vilken skola du har gått på, samt vilken stad. Skriv även om projektarbetet som man gör och vad resultatet blev. Om du inte har gått gymnasiet, skriv då istället din grundskoleutbildning. Språkkunskaper är relativt enkelt att skriva om. Här är det viktigt att skriva vilka språk du kan och på vilken nivå. Till exempel nybörjare, goda kunskaper, mycket goda kunskaper med flera. Om du har gjort några projekt vid sidan av ditt gymnasieprojekt under skoltiden är det bra att skriva om det här.
Detta visar på engagemang utöver det som du behöver göra i skolan. Dessutom har du andra intressen och har gjort projekt eller skapat något, antingen digitalt, online eller fysiskt, så kan du skriva om projektet förutsatt att det är relevant för tjänsten. Har du arbetat på frivillig basis, till exempel i en bostadsrättsförening eller annan förening, så kan du skriva kort om det och omfattningen. Volontärarbete tyder ofta på att du har ett intresse för något specifikt och det kan vara bra att visa beroende på tjänsten du ansöker till. Under övrigt skriver du sådant som inte passar i de andra kategorierna. Till exempel körkort, truckkort, militärtjänst. Om du har gjort militärtjänst är det bra att skriva vilken roll eller befattning du hade och vart du var placerad. Det är standard att skriva referenser lämnas på begäran. Anledningen är att du inte vill att arbetsgivaren ska störa dina referenser i onödan. De blir oftast kontaktade sent och i slutskedet av en rekryteringsprocess. Har du väldigt få eller inga referenser från tidigare arbetsgivare, fråga då någon lärare på skolan eller handledaren för ditt projektarbete. Som standard skriver man för- och efternamn, titel eller ansvarsområde och telefonnummer. Ibland även e-mail. Eftersom rekryterare är människor med sina tankar och åsikter kommer alla mer eller mindre vara partiska. För att undvika fördomar mot dig som person, ta då inte med religion, partitillhörighet eller husdjur, förutsatt att du inte söker en tjänst där det är relevant. Angående ålder på CV:t, se information tidigare i guiden. Generellt rekommenderar jag inte att ta med ålder. Skriv inte ordet CV då både du och läsaren vet att det är just ett CV eller en meritlista. Ljug inte, en bra rekryterare kan ställa frågor du kan ha svårt att svara på. Dessutom är det ingen bra start på en anställning. Är du nyfiken på fler videos angående livsfrågor, psykologi, arbetsmarknad och motivation? Kolla in min kanal.